Hej och hjärtligt välkomna till Mekar-TV. För dig som gillar att jag håller på med bilar och andra mustiga mekapärer. Här sitter jag och har lite julmysigt med en pipa och luktar lite svett. Men det ska ändå vara så på julen. Jag ska inte fortsätta prata utan vi ska gå över direkt till Roy och Roger på macken. Hallå och varmt välkomna till mitt och Rogers lilla julmys. Eller hur, Roger? Ja. Ja, visst är det mysigt med jul. Ja, jag och Roger, vet ni, vi brukar spexa till det så här på högtider. Jag med tre rätter som idag. Ja, till förrätt så brukar vi äta knäckebröd med till. Till varmrätt, rotmos med fläskkorv. Och så till efterrätt så... Ja, då brukar vi äta buddhas äppelpaj. Ja, precis. Ja, det brukar vi. Och så dricker vi genomgående pucko. Och förra året, vet ni, då drack Roger så många pucko, vet ni. Han blev helt brun i ansiktet. Roger, hur många drack du? Nej, jag tror det var 17 stycken. 17 stycken? Jösses gubbars. Ja, det var många det. Det var många. Ja, men nu ska inte vi sitta här och pladdra nog er eller? Nej, nu tänder vi ljuset tycker jag. Ja, det ska vi göra. Och för att höja julstämningen lite så tänker jag och Roger spela en liten truddelutt för er. Roger, vad gör du? Ja, jag fixar julstämningen. Till er alla. Som inte är på mocken. En riktigt god jul. Som vi kallar bellan och dig. Se vilken syn, alla stjärnor i skyn. Denna ljuva bellan och dig. Fjärran från den du älskar blir natten ödsligt. Men i hans närhet sluts du in i dess trolska rikedom. Denna natt, det ungdomens natt som vi kallar kvällan åt dig. Roger, vad gör du? Ja, jag firar jul, ser du väl?